bara fan det är det. Ja, det gör jag. Ja, det är fan roligare att spela när vi kör än att... Jag ska lägga ut det här på ansiktsboken sen. Slår du verkligen något av det? Jag är psykiskt pressad nu av publiciteten. Visst, det är antikvotsrisk här. Ja, det gör jag faktiskt. Det är som att njutslag är livsfarliga. Åh, tungen!